nu kommer alltså Paulus in här att börja tala om rättfärdiggörelsen. Så att den här lektionen så ska vi tala om rättfärdiggörelsen. Och vi börjar med det Paulus säger här. Om du går tillbaka till Romarbrevet 3 och vers 21. Där säger han så här: nu har utan lagen en rättfärdighet från Gud blivit uppenbarat. Och utan lagen så menar han i första hand att det är alltså en rättfärdighet som inte har kommit ut, så att säga, ut ur människans relation med lagen. Utan det är en rättfärdighet som har kommit från Gud. Det är det som det talas om, rättfärdighet från Gud. Och att denna rättfärdighet har blivit uppenbarad. Här anknyter ju Gud, eller Paulus, till det han hade i inledningen. Nämligen evangelium är Guds kraft till frälsning. Och så sa han, rättfärdighet från Gud uppenbaras där i. Och det är alltså någonting som uppenbaras i evangeliet. Rättfärdighet från Gud. En som lagen och profeterna vittnar om. Och här så säger Paulus nu likadant, att även om han inte bryr sig om att gå in och plocka fram skriftord här, va, så anger han ändå att det här är ingenting som har dykt upp från ingenstans, alltså, utan detta finns omvittnat. Och om vi till exempel tar lagen, så kan vi ju då till exempel peka på hela offertjänsten som lagen gav befallning om. Hela offertjänsten bygger ju på nämligen tanken som är den grundläggande för Guds rättfärdighet, nämligen tanken på det ställföreträdande offret. Hela offertjänsten är ju uppbyggd på det. Att när en person syndade då till exempel och skulle göra ett sånt här syndoffer som lagen sa då, och man tog det här lilla lammet då, eller djuret då, och tog det liksom till prästen, till templet, va, så var det ju uppenbart att det var ju inte lammet som hade syndat. Det var ju personen som hade syndat. Och det är därför man kommer här. Men den som fick dö där var inte personen, utan lammet. Och prästen tog det här lammet och skar av halsen på det. Och sen styckade upp då vissa bitar av det. La man på altaret. Altaret som brann utanför templet. Det altaret symboliserar ju det som var skilt från, bort från Gud, så att säga, va. Och egentligen så är det så att elden på det altaret symboliserade elden, den sjö som brinner av eld. Och när nu då det här liksom köttstyckena lades på altaret och förbrändes, förtärdes av elden, va, så var sinnesbilden i det här, det var att egentligen borde det vara jag som låg där. Men någon annan tog mitt ställe. Och jag kan gå hem. Och det här var ju någonting som vittnade. Varje dag, varje dag, varje dag så gjorde man detta i templet då. Och det är till exempel ett sätt att se hur lagen vittnar om Guds rättfärdighet. Rättfärdigheten från Gud, den som bygger på det ställföreträdande offret. Sen finns det massor naturligtvis i profeterna som också talar om det här. Jag ska bara ge dig Jeremia 23, vers 5 och 6 till exempel. Det är ett sånt här tydligt ställe i profetskrifterna där Gud säger själv att han ska rättfärdiggöra. Att han ska bli vår rättfärdighet. 23, vers 5 och 6. Det är bara ett exempel, det finns många exempel. Och så säger Paulus så här: en rättfärdighet från Gud genom tro på Jesus Kristus för alla som tror. Och här anknyter han ju igen till vad han har sagt i inledningen. Evangelium är Guds kraft till frälsning för var och en som tror. För alla som tror, säger han. Och så att det är genom tron som vi tar emot rättfärdigheten från Gud. Det är genom tron som vi får del av rättfärdigheten från Gud. Och så säger han så här, så anknyter han igen till det han nu har sagt och kommit fram till. Va? Ty här
finns ingen skillnad. Det anknyter till det här han har sagt förut. Det finns ingen skillnad på jud och hedning med avseende på synden, med avseende på villkoren för hur vi blir dömda. Det finns ingen skillnad. Alla har syndat. Det här är ju vad han redan har kommit fram till i sin slutsats. Alla har syndat, alltså jude och hedning, och saknar härligheten från Gud. Alla har syndat. Och så säger han så här, och de står som rättfärdiga, eller de blir rättfärdiggjorda, kanske är en bättre översättning. Men det är alltså så att när det står de står som rättfärdiga, de syftar alltså tillbaka här på alla som har syndat. Alla som har syndat, de står rättfärdiga. Och nu ska du ha klart för dig att när vi går in på att tala nu om rättfärdiggörelsen här, så handlar det helt och hållet om Guds verk. Och det är därför det heter så här. Va? Därför att det Gud har han gjort för alla. Och resultatet har blivit alla. Den andra sidan när man vänder på det är att alla tar inte emot det här. Det är en annan sak. Nu tittar vi på det utifrån Guds sida sätt. Rättfärdigheten från Gud som har blivit uppenbarad. Alla de står som rättfärdiga utan att ha förtjänat det. Utan att ha förtjänat det. Av hans nåd. Det är alltså Guds nåd. Och då vet ju alla, vet vi så här, att nåd betyder att det är någonting man får som en gåva. Det vet vi alla. Nåd är någonting som ges fritt och för intet. Det betyder att det finns inga motkrav i nåd. Man får inte nåd och så får man en avbetalningsplan också. Utan man får det. Halleluja. Amen. Men nåd betyder också att det är Gud ensam som gör detta. Det är Guds gåva till oss. Det är rättfärdigheten från Gud. Och att Gud ensam utför och står för detta. Det ligger också i att det är av nåd. Du får alltså skilja på här att Gud har skapat oss människor till att vara medarbetare till honom. Att han har skapat oss för att vara förvaltare i skapelsen. Det är en sak. Men vi är inte medfrälsare. Medarbetare, men inte medfrälsare. Utan frälsningen är av Herren. Jesus är frälsaren i bestämd form. Inte en frälsare, utan frälsaren. Det betyder att frälsning är helt och hållet hans verk. Utan vår hjälp eller inblandning. Och det är också det som ligger i att det är av nåd. Det är en Guds gåva som Gud ger till oss. Halleluja. Prisad var Herrens namn. Och det är ju för väl, höll jag på att säga, att det är så. Det skulle det bygga på oss, va? Då vore det kört. Och det är också så här att ingen kommer att kunna stå i himlen och säga, ja du Jesus, det här gjorde vi bra du och jag. Utan all ära kommer att gå till honom. Ett fullständigt erkännande att det är hans verk, och om det inte vore för honom och enbart honom, så skulle jag aldrig komma till himlen. Det ligger också i att det är Guds nåd. Guds gåva till mig. Det betyder inte å andra sidan att inte det här kostade någonting.
vet, när man får någonting, i allmänhet nu hur det funkar här på jorden då, i allmänhet så är det ju ändå någon som får betala. Grejen är ju att det inte kostar någonting, utan grejen är att någon annan betalar och du får det, va? Då får du en present liksom, va? Och därför, å andra sidan då, kan man säga så här att vi får det fritt och för intet. Men den andra sidan av saken, det var att frälsningen kostade så mycket att det fanns inte en chans att någon människa skulle betala. Det står i psalm 49 att dyr är lösen för människans själ och kan inte betalas till evig tid. Jesus sa själv så här: vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Men Jesus, han sa också: människosonen har kommit inte för att bli betjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Det är vad det tog alltså för att friköpa oss. Att Jesus måste ge sitt liv till lösen. Och det är det som Paulus fortsätter att beskriva här. Utan att ha förtjänat det står vi som rättfärdiga inför Gud. Utan att ha förtjänat det av hans nåd. Därför att Kristus Jesus har friköpt det. Därför att Kristus Jesus har friköpt det. Alltså, det fanns ett pris som Jesus betalade för att rättfärdiggörelsen skulle bli verklig. Och den rättfärdiggörelse som Gud då ger oss av nåd. Va? Så att låt oss gå till Uppenbarelseboken kapitel 20. Ska vi bara titta lite ytterligare på detta med rättfärdiggörelse. Uppenbarelseboken kapitel 20. Halleluja, prisad vare Herrens namn. Därför att nu har vi ju talat en hel del om Guds dom. Och här i Uppenbarelseboken 20 så står det om den eviga domen. Den som alltså kommer efter tusenårsriket. Den som kommer långt fram där. Och då står det så här om Guds dom. Vi kan börja läsa vers 11. Jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, både stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades och ännu en bok öppnades, livets bok. Och de döda blev dömda efter sina gärningar. Efter vad som stod skrivet i böckerna. Och havet gav igen de döda som fanns i dem. Och döden och helvetet, eller dödsriket är bättre översättning här, gav igen de döda som fanns i dem. Var och en dömdes efter sina gärningar. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Och här ser du att det är precis samma grundsanning som vi nu har sett i Romarbrevet som kommer fram här. Nämligen att Gud dömer de döda efter deras gärningar. Detta är alltså Guds rättvisa dom som Bibeln talar om. Och så ser man också här att det står talas om böcker. Och jag kan säga till er att lång tid så höll jag på faktiskt och tänkte lite på det här. Inte hela tiden, men av och till så här. Att man kan tänka så här, varför? Alltså det är ju alldeles uppenbart att de här böckerna innehåller vittnesbördet om en människas liv. Det är ju det som står, va? Böckerna ska öppnas och de döda ska dömas efter sina gärningar. Efter vad som står skrivet i böckerna. Alltså handlar böckerna om våra gärningar. Det är ju uppenbart. Men då tänkte jag så här, kära någon, Gud vet ju allt. Han behöver ju inte några böcker som liksom stöd för sitt minne, va? Ja, hur var det med det här nu egentligen? Liksom? Och då tänkte jag, varför böcker? Men jag tror jag fick, jag säger inte att det här är det enda svaret. Men jag tror att det var ändå ett svar som jag fick. Och det svaret kom faktiskt i form av en sån här inre bild, du vet, som man kan få. Eller en sån här liksom kort, som en kort filmsekvens. Man liksom ser någonting på insidan. Man ser en scen spelas upp. Va? Och det var en gång då såg jag en scen spelas upp. Och jag tror att den ger en, och det är ingen tillfällighet att jag vill ta upp det här. Va? För att
Det jag såg så här var att jag såg som om liksom Gud satt på sin tron. Jag såg det här bakifrån. Alltså jag såg inte Gud. Men jag såg det så här att det var en människa, ingen jag kände igen. Men Gud liksom bara kallade fram en människa till domen. Och där stod nog den här människan inför honom. Och så såg jag hur Gud räckte över en bok till den här personen. Och den personen fick den här boken och upptäckte att dens eget namn stod skrivet på boken. Och sen sa Gud så här, läs. Så då öppnade den här människan boken och började läsa. Och här var alltså inför Guds tron, inför hans helighet, inför alla de änglar som fanns och alltihopa. Och så börjar människan läsa. Och när människan nu läser, kommer en bit på vägen, börjar han skruva på sig. Och efter ytterligare ett tag så var det som det kom en stor klump i halsen. Och liksom bara stannade av och stod och tittade här, så här. Och då sa Gud, fortsätt och läs. Och så fortsatte människan. Och jag hörde alltså ingenting. Jag bara såg det som så här. Jag hörde ingenting av vad som sades. Jag bara såg det här. Så fortsatte människan att läsa. Och sen efter ett tag såg man hur tårar började komma. Och så stannade av igen. Liksom, han var ju på att bryta ihop. Det var ju det som hände. Man bara stod där och tårarna rann. Så hörde jag Gud säga med ännu mer eftertryck. Läs vidare. Och då fick han liksom ta sig samman igen. Och bara fortsätta att läsa. Och nu börjar liksom boken att skaka. Va? Och man liksom, det verkar som hela gestalten bara sjönk ihop. Ungefär som luften går ur en ballong. Man såg hur den här människan bara krympte. Liksom. Det såg ut så. Och bara liksom skakade. Och till slut så kom det till en punkt. Jag kunde inte läsa längre. Det var bara stopp. Och när det hade kommit så långt. Då hörde jag Gud säga. Gå bort. Att det är precis detta. Att det är just det som kommer att anklaga människan inför Gud en dag. Och jag förstod också att ingen behöver övertyga människan om att jag är inte värdig att vara här. Jag hör inte hemma här. Därför att när Gud sa gå bort från mig. Så vände sig den människan själv och gick. Det var ingen som behövde föra bort den. Det var ingen som behövde ta bort den. Människan själv gick. Och det var som en sån här bild. Som jag sa. Att inte, därmed säger jag inte att det är så exakt det kommer att gå till. Men det är helt klart att det är det som står skrivet i böckerna. Det är det som kommer att anklaga människan inför Gud en dag. Och människan kommer att dömas efter sina gärningar. Det är vad Bibeln säger. Om vi nu går tillbaka till det här med rättfärdiggörelse och vad Jesus gjorde. Jag vet att Gud blev människa i Jesus Kristus. Det var ju en väldigt viktig punkt. Det är liksom det första då. För att när det gäller frälsningen så måste man ha klart för sig att allting är möjligt för Gud. Jag menar, om det å ena sidan står, som jag sa i psalm 49, att lösen för människans själ är så dyr så den kan inte betalas till er på evig tid. Så kunde Gud ändå göra det på 3 dagar. Allt är möjligt för Gud. Och för att då frälsa oss människor så var det till att börja med först nödvändigt att Gud blir människa. Och inte bara att han blir människa i allmänhet bara. Utan att han blir människa ut ur det här människosläktet. Att han föds som en av oss. Att han inte bara är Guds son utan också Davids säd. Av Davids släkt. Va? Och det är nämligen det som ger
honom möjligheten att vara den här ställföreträdaren. Att kunna identifiera sig med människosläktet som han själv är en del av. Det, för att där ligger nämligen en huvudsak i Guds frälsningsplan. Att Jesus kom för att identifiera sig, inte bara med mänskligt liv, det var första steget, utan i nästa steg också människans fallenhet. Och Guds frälsningsplan bygger alltså på det här, att det finns bara ett enda sätt Gud kan handskas med synden. Och det är att döma och fördöma den. Gud kan inte göra någonting annat med synd. Därför att det skulle kräva att han ändrade sin egen natur, nämligen. Att Gud helt plötsligt skulle säga att synd inte är synd. Det är liksom, det är omöjliga konsekvenser. Så därmed så kan bara Gud hantera synden på ett sätt. Och därför så kommer Jesus och blir en av oss. Och du vet hur han då lever som en människa. Han lever under mänskliga förutsättningar. Men samtidigt är Jesus också Gud. Gud som blev människa. Och så kommer den dag då Jesus gör det han kom för att göra. Och när Jesus går in i det, så ska du veta att Jesus har någonting då som ingen annan människa hade. Och det är en av förutsättningarna för det här. Jesus, som vi sa tidigare, han var född av kvinna, född under lagen. Han hade levt under detta hela sitt liv. Och han hade aldrig syndat. Han blev frestad i allt, precis som vi. Jesus ställdes i alla moraliska valsituationer en människa tänkas kan komma i. Men i alla dessa så övervann Jesus frestelsen. Och han syndade inte. Jesus vann seger. Och därför var Jesus förklarad rättfärdig av lagen. Den lag som han själv stod under. Han var förklarad rättfärdig av lagen. Jesus hade alltså någonting ingen annan människa hade. Han hade rättfärdighet inför Gud. Inte bara att Guds natur är rättfärdighet. Utan Jesus som människa vann rättfärdighet genom sin livsstil. Genom sitt sätt att leva. Och det här skilde honom från alla andra. Men det Jesus nu gjorde för att kliva in i det här, det är att Jesus tar personligt ansvar för synden som om han själv har gjort den. Och det är viktigt att förstå det här, att det här är liksom, det går inte att se på det här för ytligt liksom, att Jesus bara samlar ihop synderna och stoppar dem i en säck och tog på ryggen, va? Utan Bibeln säger att han blev gjord till synd. Jesus blev själva manifestationen av synden. Han blev gjord till synd. Och det här är ju då, eftersom det här har konsekvenser för alla i alla tider, va, så betyder att i detta tidlösa ögonblick så samlades, så att säga, allt sammans. Inte bara de hundratusentals enskilda synderna, utan synden som sådan. Och Jesus blev gjord till synd. Och när han blev gjord till synd, så blev han det i vårt ställe. Det här är tanken på ställföreträdare. Och därmed så fick Jesus stå inför Guds domstol i vårt ställe. Och det är därför som Jesus utelämnades som en mänskligt sett dömd som en brottsling. Andligt sett som en Guds förbannelse. Därför att lagen hade sagt en Guds förbannelse är var och en som är upphängd på trä. Det var alltså vad lagen föreskrev, hur man skulle demonstrera för människor det som var förbannat av Gud. Det skulle man demonstrera för människor genom att hänga upp det på en träpåle så alla kunde se. Och där hängde Jesus mellan himmel och jord som en Guds förbannelse. Förbannelse betyder i sin grund att vara avhuggen, att vara avskuren. Och det var precis vad Jesus var. Han var avskuren från människorna därför att man spottade på honom. Man vände honom ryggen, till och med hans egna övergav honom. Men Jesus var också avhuggen från Gud
min Gud, varför har du övergivit mig? Och Jesus tog alltså vår plats. Och han tog vår plats i domen. Så när nu anklagelsen riktades mot honom, så var det den samlande anklagelsen av synden. Men i det så fanns varje enskild synd, varenda liten sak som någonsin skulle kunna anklaga en människa inför Gud. Och den anklagelsen riktades nu mot Jesus. Och även då mänskligt sett så visades det här genom att Jesus var tyst. Och det står att han var tyst inför dem som anklagade honom. Tystnaden är ett medgivande. Den oskyldige försöker alltid försvara sig. Men Jesus, han tog skulden på sig. Som jag sa, han tog det på sig. Och som djupa sätt så handlar det om att han tog personlig ansvar. Det blev som om han själv hade gjort detta. Han säger, det är jag. Och så dömdes Jesus. Och utfallet av den domen kunde ju bara bli en enda: skyldig. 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 Och därför blev också konsekvensen av domen självklar. Syndens lön är död. Om Jesus inte hade dömt skyldig, hade han heller inte dött. Men därför att han dömdes skyldig, så dog han. Därför att det var det priset som måste betalas. Och Jesus dog bokstavligen på grund av våra synder och för våra synder. Och när Jesus dör, därför att då finns det liksom en annan sida av det här. Den sidan jag har målat upp för dig nu, det handlar om ställföreträdare. Hur Jesus blir totalt identifierad med oss. Först blir han totalt identifierad med människan och människosläktet. I nästa steg totalt identifierad med människans synd och fallenhet. Det är ställföreträdare. Men den andra bilden som Bibeln också ger av det här, det är att han, om vi ser till Jesus som enskild person, så är ju han oskyldig. Han själv, som jag sa, var ju rättfärdig inför Gud. Och därför, om vi ser på det som Jesus enskild, så är han den rättfärdige som lider i de ogudaktiga ställen. Och allt det som Jesus går igenom sker honom med orätt. Och det, jag tror inte att vi någonsin kommer åt själva djupen i det här. För Paulus talar ju ett av breven om försoningens hemlighet. Men vi kan ta till oss hur Bibeln ändå beskriver det. Att när Jesus var i döden och smakade döden, led döden för oss, så var han å ena sidan ställföreträdaren, totalt identifierad med oss och vår synd. Å andra sidan var han lammet, den rene, den oskyldige, den rättfärdige. Och i detta att den oskyldige led i de skyldigas ställe, att den oskyldige tog straffet på sig. Näpsten var lagd på honom för att vi skulle få frid. Just i detta så betalades det här priset. För vad som är, när jag sa, omöjligt för människor är möjligt för Gud. Halleluja. Och Jesus betalar det här priset. Halleluja. Och det är väldigt viktigt att förstå att Jesus verkligen dog för oss. Det är ett huvudstycke i evangeliet. Och det är tragiskt när det blir allt för mycket mänskligt tänkande och resonerande om det här. För att när Jesus dog, så var det Jesus som dog. Det går inte att hålla på och peta och dela upp liksom, var det hans mänsklighet eller var det hans gudomlighet eller var det si eller var det så. Det var Jesus som dog. Och Jesus är både Gud och människa. Det var människosonen Jesus som dog, men det var också Gud som dog. Och då säger genast förnuftet, ja men hur kan Gud dö? Var det inte det vi sa, att allt är möjligt för Gud? Luther
Luther han sa på sin tid, jag kan inte tro på en Gud som inte kan dö. När Jesus sa, jag var död, men se jag lever. Då låg precis lika mycket i det ordet jag som när han sa, jag är den gode herden. Jag är livets bröd. Jag. Precis exakt samma sak låg i ordet jag när han sa, jag var. Se, jag lever i evigheternas evighet. Det är huvudsaken i evangeliet, säger Paulus, att Jesus har dött för våra synder enligt skrifterna, att han blev begraven enligt skrifterna och att han har uppstått på den tredje dagen enligt skrifterna. Så i uppståndelsen, när Jesus nu har betalt det här priset, så kommer vändpunkten i det här. Och vändpunkten, det är när detta pris nu är betalt, då kommer en ny dom. Om man säger så här, att domen på fredagen var fördömelsedom. Domen på fredagen var näpsten. Men på söndagen kommer en ny dom. Rättfärdiggörelsedomen. Halleluja. Och vet du vad? Petrus predikade på pingstdagen och sa att Gud löste honom ur dödens vånda och lät honom uppstå, eftersom det inte var möjligt att han skulle behållas av döden. Halleluja. Men det här är också saken, ser du, att Jesus, han kunde själv som enskild person när som helst ha bara klivit ut ur det här. När han hade velat. Men då hade vi blivit kvar där i mörkret. Och därför att Jesus istället väntade tills fadern bestämde att nu är det klart, nu är det nog, så blev han uppväckt från de döda av fadern. Och när Jesus blir uppväckt från de döda och kommer ut tillbaka till det levandes land, det var det här alltihopa gick ut på. Vet du vad? Då kom vi med honom. Vi blev uppväckta med honom. Halleluja. Därför att rättfärdiggörelsedomen gällde ju oss, inte Jesus. Den gällde oss. Det var våra synder. Och därför så är uppståndelsen beviset för att Jesus lyckades göra det han skulle göra. Uppståndelsen är beviset för rättfärdiggörelsedomen från Gud. Han uppväcktes för vår rättfärdiggörelses skull, säger Paulus lite längre fram i Romarbrevet. Halleluja. Prisad var Herrens namn. Och det är också därför det är uppståndelsen vi ska tro på när det gäller att ta emot rättfärdiggörelsen. Om du i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda och med din mun bekänner Jesus som Herre, då blir du frälst. Halleluja. För Jesus kom tillbaka till det levandes land. Amen. Och vet du vad? En bild som vi kan använda för att bara illustrera det här, det är, man kan säga så här då, att Jesus, han kom till en punkt då han öppnade sitt liv, sitt hjärta, och han tog emot dig och mig in i sitt liv. Och när han tog emot dig och mig, då blev han det vi var. Och så kommer Jesus och står inför Guds domstol, och då blir Jesus behandlad så som du och jag skulle ha blivit behandlad. Och därför blir resultatet av det döden. Jesus död. Därför att det är precis vad som skulle ha hänt dig och mig. Men i detta så kommer den här andra realiteten och möter den här första realiteten. Och det är att Jesus nu betalar ett pris genom sin egen oskuld. Och genom att han egentligen inte alls skulle vara här. Halleluja. Och så uppstår Jesus. Och när Jesus nu uppstår, vet du vad då? Då kan jag öppna mitt liv och ta emot honom in i mitt liv. Och då blir jag det han är. Nämligen Guds barn. Då blir jag fri inför Gud. Så som han är fri inför Gud. Halleluja. Och det är Guds rättfärdighet. Det är Guds rättfärdiggörelsegåva.
Halleluja. Oj. Nu måste vi gå. Kan du bara snabbt gå med mig till Kolosserbrevet 2? Vi måste bara ta det här innan vi slutar. Och knyta ihop det här. Kolosserbrevet och det andra kapitlet. Jag vill, innan jag slutar, vill jag bara anknyta till det här jag började att läsa. Nämligen om böckerna som ska upplåtas. Det som kommer att anklaga människan inför Gud. Låt oss se här nu vad Paulus säger i Kolosserbrevet 2 och vers 13. Ni som var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur. Också er har han gjort levande med Kristus. Alltså, när Jesus gick ut ur graven så gick du och jag också med ut ur graven. När döden inte kunde behålla honom så kunde döden inte heller behålla oss. Vi blev uppväckta med honom, vi blev gjorda levande med honom. Hur var det möjligt? Jo, han har förlåtit oss alla överträdelser. Det var enda sättet som det var möjligt på. Därför att hade det varit en överträdelse kvar hade döden fortfarande hållit oss i sitt grepp. För dödens makt kommer av synden. Men därför att han genom detta offer har utplånat världens synd och förlåtit oss alla överträdelser. Om han har förlåtit oss alla överträdelser, hur många finns kvar? Ingen. Han har tagit bort alla. Halleluja. Det är vad rättfärdiggörelsen handlar om. Att vi blivit rättfärdiggjorda inför Gud. Hur kunde Jesus göra detta? Jo, vi sa förut att han betalade ett pris för att det skulle ske. Och det står precis här. Han har strukit ut det skuldebrev som med sina krav vittnade mot oss. Det, min kära vän, var boken med ditt namn på. Det var den boken som Jesus har strukit ut. Halleluja. Den är bara tomma sidor i. Hur kunde han göra det? Ja, inte genom att Gud översåg med synden, utan genom att Gud fick behandla synden det enda sätt han kan, nämligen att döma den. Så därför så står det att han strök ut den genom att ta bort den, genom att spika fast det på korset. När Jesus spikades fast på korset så var alla våra böcker fastspikade med honom. Det är det innebär, att han blev gjort till synd, att han tog det på sig. Och Jesus spikade fast boken. Men genom att han med sitt liv, med sitt blod, med sin orättfärdighet övervann synden, övervann döden. Halleluja. Så utplånades boken. Och därför, halleluja, därför så kan, så om du skulle öppna din bok så finns det ingenting att läsa. Om Gud säger läs, nej jag hittar ingenting här. Nej men då säger Gud, då är det klart då. Halleluja, prisad var Herrens namn. Det är vad rättfärdiggörelsen handlar om. Rättfärdiggörelse, det förutsätter att man först står i orättfärdighet. Att man först står i skuld, under fördömelse, under vrede inför Gud. Men man blir tagen från platsen av orättfärdighet till rättfärdighet. Där man blir förklarad rättfärdig inför Gud. Där man blir förklarad utan skuld. Där man blir förklarad fri från fördömelse. Det finns ingen fällande dom därför att det finns ingen anklagelse. Det är där i friheten ligger. Att anklagelsen är borttagen. Varför? Därför att Gud har redan dömt dessa synder. Då kan han ju inte döma dem en gång till. Det är redan gjort. Och därför är det avklarat. Och just det här att bli tagen från orättfärdigheten till rättfärdigheten. Det är det som är rättfärdiggörelse. Halleluja. Prisad var Herre. Nu tror jag nog att vår tid är ute här. Men, halleluja. Oh.
Halleluja, tack Jesus. Åh, prisad vår. Halleluja. Ja, det är värt mycket ska jag säga. Och det, därför är det värt att gå den här mödosamma uppförsbacken. Att se den mörka bakgrunden. Därför att desto större blir förlossningen. När man ser vad Jesus har gjort. Och vad Jesus har åstadkommit. Halleluja. Så nästa vecka fortsätter vi.